Hej allihopa. Jag vet inte. Hej allihopa. Just nu så mår jag inte jättebra. Jag är jätteledsen. Och alltså, jag vill inte göra någonting. Allting jag gör så blir jag bara ledsen. Jag har varit ledsen ett tag nu, men jag har ändå lyckats hålla på med YouTube. Men som ni har märkt i typ vissa vloggar så har jag ändå varit lite ledsen, men jag har ändå lyckats göra saker. Jag har lyckats vara på All Teachen även om jag varit lite ledsen. Jag har lyckats vara ute. Alltså, jag har ändå gjort saker fast jag har varit ledsen. Men nu går det inte mer. Jag är ledsen hela tiden och jag kan inte göra någonting. Det enda jag gör just nu är att sitta och gamea. Jag var på Voltation igår, men det gick inte alls bra. Jag var inte ens glad när jag var där. Allting kändes jättejobbigt. Allting jag gjorde var fel och jag var inte ens bra på det. Idag så har de försökt att jag ska vara ute lite här på villan. Jag har inte ens... Alltså jag orkar inte hoppa studsmatta. Jag orkar inte vara på min voltagebok. Jag orkar inte gå bak till min gunga och gunga. Jag vill inte vara ute. Jag vill... Alltså ingenting funkar. Det enda liksom som funkar just nu är att sitta och gamea. Gymnastiken funkar inte heller. Jag är bara ledsen vad jag än gör. Jag tycker inte om TikTok och gör det längre. Eller jag tycker om TikTok, men jag kan inte göra det. För jag mår bara dåligt. Jag är bara ledsen. Allting jag gör är jag bara ledsen av. Och det är jättejobbigt. Och jag vet inte hur jag ska göra folk glad. Men det jag tänkte med denna videon i alla fall var att jag skulle bara säga att om jag tar en paus från YouTube. Jag vet att jag fick jättemycket DMs igår. Jättemånga på Insta som undrade om det inte kom en video idag. Eller igår. Men jag kommer ta en paus från YouTube. Jag har så många YouTube-idéer egentligen. Jag vill göra, men jag kan inte ens spela in en YouTube. Jag kan knappt spela in den här liksom. Alltså den här har jag försökt spela in i några dagar nu. Men jag kommer i alla fall ta en paus. Och jag hoppas att jag snart mår bättre så att jag är tillbaka på YouTube. Jag hoppas att ni förstår varför jag tar en paus. Och jag tror ni ändå har märkt lite i mina videos att jag varit ledsen. Mycket är ju för det här med jobbet. Jag vill ju bara kunna jobba. Jag vill att det ska kunna funka, men det gör inte det. Jag har liksom inte ens varit på jobbet nästan. Jag har varit där en gång på hur många veckor som helst. Och den gången funkade det inte alls på jobbet. Allting blev bara fint. Och jag mådde bara dåligt. Jag var där bara i... Alltså jag kom dit och hade en liten stund och sen... Orkade jag liksom inte mer, då ville jag hem, men jag hade ont i huvudet också och jag kände bara att jag inte orkade. Allting jag gör går inte. Idag är liksom första dagen jag ens har på mig kläder på jättelänge. Och jag hade kläder igår på voltagen också, men annars är jag ju bara i pyjamas hela tiden för att jag orkar inte ens stå på mig kläder. Jag vet inte varför jag ens ska ta på mig kläder liksom. Men jag hoppas i alla fall att ni förstår varför jag tar en paus. Och jag hoppas att ni ändå kan vänta på mig tills jag kommer tillbaka. Och då lovar jag att mina videos kommer bli bättre. Men just nu så känner jag att jag orkar inte, jag kan inte. Och jag har inget vlogg om mitt liv är liksom... framför en dator just nu. Och där sitter jag från jag vaknar till jag går och lägger mig typ. Någon gång pausar jag får äta. Ibland så äter jag framför datorn typ. Bara någon skorpa eller så för att
alltså, inte ens maten funkar liksom. Men jag hoppas ändå att ni förstår. Så ses vi när jag kommer tillbaka från min paus.